Good evening everybody and welcome back to the channel. Last time I posted a video, it was on the request of some curious soul who wondered what is going on in Sweden right now, especially particularly in Stockholm, you know, in regards to COVID. Well, things have changed. So the situation in Sweden has escalated really, really badly. In the past 2 weeks, obviously, all of this data is never shared until a later moment. So this afternoon, the Public Health Authority had a press conference regarding the stricter measures now introduced in several municipalities in Sweden, including Stockholm. Ja, det är ju också någonting vi tittar på såklart och följer. Det är absolut möjligt med andra då, råd. Det har vi inte. Det är ju som sagt på. Vi tittar just nu på det, så att jag har inga siffror eller så att ange. Men att det finns ju sån statistik som vi har uppfattat det, att försöka titta på det helt enkelt. Jag kan inte, vill inte verkligen säga ja eller nej på det. Jag har inte det färskt i huvudet. Honestly, yes, well, we have no data at the moment, but we are analyzing the situation and we might be analyzing the analysis afterwards. But for now, we have no concrete numbers to be giving out but we are thinking about it. Someone asked me why Sweden during the springtime didn't do anything, or why Swedes don't do anything in regards to corona or stopping the spreading, minimizing the spread of this virus. And this is simply not true. People do take measures, but the Public Health Authority is having a press conference regarding tightening measures around Sweden, and they also have press asking them questions, and the questions are more and more alike. Ökande smittspridning i hela landet och flera regioner verkar vara frustrerade över att de inte får till skärpning av råden. Varför skärper man inte de allmänna råden i hela landet? Ja, vi har ju sett det här som ett bra verktyg att kunna gå in lokalt och stärka upp i en region för att tydligt visa på att här har vi en situation som fyller vissa då, vi kallar dem för kriterier även om det inte är exakta siffror, att man ser en ökad vårdbelastning, man har en väldigt snabb smittspridning, man kanske inte riktigt hinner med sin testning och smittspårning. Resor. Ser smittspridningen annorlunda ut i de här två regionerna, eller vad är skälet? Det är nästan bäst att ni ställer de frågorna till Norrbotten och Västerbotten. Men indikationen är väl att dels att de är ganska stora regioner där det kan vara ett ganska långt resande, och de ville tydligt poängtera att också det här med att resor tenderar till att ge nya sociala kontakter. Men jag föreslår att du ställer den exakta frågan till Norrbotten och Västerbotten. Så får de... Mer än hälften av regionerna har nu allmänna råd. Uppsala har väl haft det längst med 3 veckor nu. Ser ni några konkreta tecken nu på att det här verkligen får effekt där det har varit implementerat ett tag? Ja, det är ju också någonting vi tittar på såklart och följer, för att det är ju det som är hela syftet. Det är också, man får också tänka på att vi vet ju inte hur det hade sett ut utan de här lokala allmänna råden. Men det vi följer är ju såklart takten i smittspridningen, hur den ser ut, om den ökar. För den förhoppningsvis avtar ju före att man ser en avmattning i antalet som behöver sjukhusvård till exempel. Har ni sett
hur det ser ut i köpcentrum och liknande, till exempel i Uppsala. Har ni kunnat följa hur råden har efterlevts? Vi håller på, vi tittar just nu på det, så att jag har inga siffror eller så att ange, men att det finns... Det finns ju sån statistik som vi har uppfattat det, att titta på till exempel. Jag tänkte fråga Uno Wennergren, professor i teoretisk biologi, säger att Sverige riskerar att hamna på mellan 10 000 och 20 000 döda. Räcker de restriktionerna vi har just nu? Jag ska säga att jag har ju inte sett det. Jag har ju sett det var till Folkhälsomyndigheten. Vi har också sett den här studien eller hört om den, och vi håller också på att uppdatera våra scenarier som vi gjort under sommaren. Så det är svårt att säga om de restriktioner räcker. Yes, hi, Michigan from the Financial Times. Anders Tegnell told us in May, in the autumn there'll be a second wave. Sweden will have a high level of immunity and the number of cases will probably be quite low. And then compared to Finland, that would have a low level of immunity, and asked, you know, would Finland have to go into complete lockdown again? But here we are in the autumn, and Finland's cases per capita are 80% lower than Sweden's, their deaths are lower, hospitalizations are growing faster in Sweden than any other country. Isn't it time for Sweden to change strategy? We also see that many other countries in Europe that had a big effect during the spring that had lockdowns and now again have lockdowns also see a big increase now. So it seems to follow this pattern that if you had a lot of cases during the spring, you also see a lot of cases now. We don't know why this is, and of course we follow this carefully. And we also, like I said previously, we're always looking at what measures we think are the most effective. Ah, Eto, how has that worked out for you so far? Follow-up, Fredrik Sund from Uppsala Hospital said on Friday on Swedish TV that Sweden should consider a formal lockdown. Is that something you're considering, and if not, why not? Like I said before, we have our recommendations, and by tradition, our communicable disease law is based on... the voluntary measures. We also have some regulations that are binding for serving restaurants and bars, for instance. So we will, as we see it now, continue on this path and then expect that all the people in Sweden follow our recommendations, and that will have the effect that we aim for. Ah, Eto, how has that worked out for you so far? Men samtidigt ökar fallen här och sjukhussituationen ser helt annorlunda ut. Det är stor ökning redan idag. Vad väntar ni på att föra in de här restriktionerna? Är det inte bättre att föregripa det snabbt? Är det inte varje dag viktigt? Det kan absolut vara. Vi har ju en dialog, som du säger, även med Värmland i den här frågan om när det är läge att införa lokala allmänna råd. Och det beror på lite olika faktorer. För det är också viktigt när man väl inför dem att man har en bred uppslutning och kan... få ett genomslag för att det ska nå liksom avsedd effekt. Och vi har en pågående dialog helt enkelt med Värmland och många andra regioner om det här och exakt vad, vilka av de allmänna råden man vill rikta in sig på och hur det ska kommuniceras till befolkningen i den aktuella regionen. Jag vill en följdfråga på det. Vad väntar man på? Alltså, vad är det som talar för att inte föra in det sker för att vänta på det? Vad är liksom argumentet? Vi gör ju en gemensam analys av smittspridningen i regionen och ser, ska vi avvakta lite? Är det rätt läge att göra det nu? Bör man avvakta och se om det är en ökning, fortsätter att öka eller inte? Till exempel, hur ser det ut med testkapacitet och smittspårningen? Hinner det med? Blah, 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 blah. I'm wondering why they're having a press conference when they obviously have no answers to give regarding the anything, really. Honestly, I think the government being criticized so harshly for doing absolutely nothing during COVID is now trying to make the public health authority a scapegoat by pointing at them to look bad in front of the cameras, trying to shift the
spotlights onto them as the culprit for the whole COVID situation in Sweden, as if the government had nothing to say about, you know, governing Sweden. These are, of course, very good news for shareholders of Göteborgs Kex and Pågen, for instance, because all of these meetings that the public health authority are going to have is going to yield in a lot of Swedish fika.